Ni ser vad det står här nere på skärmen, hörni. Swipa för att bli en queen. En drottning helt enkelt. Så idag tänkte vi ska spela Be a Queen. Vi ska bli en drottning. Vi drar igång med första leveln. Jag har förstått det att det är som så. Man ska plocka på sina kära undersåtar som håller upp drottningen uppe på sina axlar. Så ta sig över hinder och få drottningen hela vägen upp på drottningstronen. Men vi når inte riktigt ända upp. Vi får göra ett nytt försök. Dock så ser drottningen väldigt nöjd ut. Hon sitter där på sin fina stol. Och vi har våra undersåtar som springer och försöker ta. Vänta, vad gör du nu då? Nej, de lägger sig och offrar sig för drottningen. Snyggt där, grabbar. Det gör ni bra. Det här går ju inte att ta sig upp. Ja, men drottningen är nöjd. Hon står och dansar lite där. Perfekt. Det är små, snabba nivåer återigen. Och det gillar jag. Level 3. Let's go. Perfekt. Vi tar den där. Dock så blir ju de här så höga, de här killarna. Oh, nej! Så det är svårt att se vart man går på det här spelet. Det är en liten, liten klurighet. Det har de tänkt till med, hörni. Okej, vi ska se. Finns det någonting i characters? Vi har inte låst upp något mer. Play more levels, unlock new characters. Ah, så just nu har vi bara en drottning. Hon med de zebrarandiga brallorna. Oh, just det, vi måste komma ihåg att ta diamanter här också. Så vi tar våra undersåtar. De får... Oh! De ramlar ner. Okej. Okay. Okej, vi försöker igen. Så. Och så lägger vi oss där. Ah, jag kanske inte får svänga för mycket. Åh, hörni, det här kommer bli bra. Det här kommer bli riktigt bra. Kommer hon upp hela vägen till drottningen? Jajamän! Hon når upp till sin tron. Slå dig ner, fröken drottning. Du är välkommen. You are a queen. 100 stycken rubiner, diamanter, lila saker fick vi. Vi sparar inte på någonting, hörni. Vi fortsätter med nästa level. Level 5 redan. Oj, vad fort det går. Okej, så vi tar våran diamant där. Och vi kommer nog klara queen, eller kommer vi göra det? Oh! Så nära att vi inte klarar det. Men vi gjorde det, hörni. Vi gjorde det. Okej, vi är 100% unlockade nu på en ny character. Ooh, svassig. Vi använder den, vi tar den. Så nu har vi alltså en ny drottning och hon står upp. Jag tolkar inte om den andra kanske också gjorde det, men det är ingenting jag tänkte på i alla fall. Oh, hon studsar lite. Kommer vi nå här? Ja, det gör vi. Oh, det är de sista två kvar där. Ah, det börjar bli lite småknivigt med det här. Kommer det här klaras hela vägen upp? Oh, det är ingen fara, hörni. Det är ingen fara. Vår nya drottning blir drottning direkt. Så står det några heja på där bakom och klappar och bara, ah, du är så bra drottning, du är den bästa drottningen vi har haft på flera tusen år. Okej, vi är en drottning, vi är queen. Som det så fint heter. Vi vill nog gå där och så tar vi snabbt där. Bonka. Okej, okay. Jag höll på att gå ut. Jag tar det säkra för osäkra här. Vi tar den, vi kan ta båda. Vi kan ta båda, hörni, vilket innebär att vi är queen igen. Jag gillar hennes skor av någon anledning. De har en liten boll fram på sig, det? Och så står de där bakom och bara, yeah. 40% på nästa character. Och vi har redan klarat level 7. Tumma upp på klippet om ni tycker också det är lika bra som jag gör det. Och glöm inte, tryck på prenumerera-knappen om ni inte redan gjort det. För att inte missa när jag lägger upp nästa video. Och tryck ringklockan för att även få en notis. Det är väldigt, väldigt bra om du frågar mig. Okej, så vi lägger ut våra härliga undersåtar. De fick jobba hårt där för att ta sig över. Men vi klarar oss än så länge. Vi har tillräckligt många som jobbar åt drottningen. Men kommer det vara nog? Vi kommer inte nå queen, hörni, men vi kommer nå nivå 4. Ja, helt okej. Helt okej. Och där har vi det. Och där har vi dig. Och där har vi dig. Och där har vi dig. Så, perfekt. Vi går rakt över. Åh, oh, kan vi ta den där? Åh, oh, jag studsade till. Hur gjorde jag det där? Oh. Spring nu mina undersåtar. Jobba hårt för min drottning. Vi måste gå här där det inte är så mycket. Åh, oh, de där kan jag ta. Perfekt. Okej, okay. Ja, det där var tur att vi tog den där, hörni. För nu kommer sanningens ögonblick. Kommer vi kunna ta de här?
Kommer det vara nog för att nå drottning? Jag tror inte det, va? Nej! Men vi får en liten skön dans av våran drottning. Okej, nivå 10. Jag börjar bli nervös. Det börjar bli högt här nu. Det är svårare och svårare ju längre vi kommer. Det blir tuffare och tuffare att hitta de här undersåtarna som hjälper oss att nå över till exempel såna här stora, stora hål i marken. Vem är det som har byggt de här banorna egentligen? Det är stora, stora hål och det är massa hinder. Åh, vänta. Nej, det var nära. Men vi kommer inte riktigt nå Queen. Frågan är man Queen? Är det kanske den över? Jag tänkte säga, för vi ser ju att det står Queen bakom. Vi är mini Queen kanske vi blir. Ooh, vi fick en ny character. Vi tar och låser upp den. Vi måste ju också testa henne för att se hur bra den här queenen är. Dock skulle det vara kul att kolla om vi kunde byta själva tronen eller den här saken vi bär henne på. Vi ska se det efter den här banan. Om det går att köpa något, jag vet inte. Jag har inte varit inne i storyn än. Spännande. Ni som tittar, har ni spelat det här spelet och vad är ni på för nivå? Skriv en kommentar nere i kommentarsfältet. Och hörni, kolla på det här nu. Det är helt perfekt, det är helt perfekt. Vår nya queen blir queen på första försöket. Vi är officiellt hackers, hörni. Vi har lärt oss det här spelet nu. Oh, vi har 700 rubiner, diamanter. Vi ska se. Vi har inte låst upp där. Kan vi ha någon store? Nej, det finns inget. Det är bara characters alltså. Och de låser man upp per level. Så frågan är vad vi gör med våra diamanter. Inte en aning. Vi spelar vidare. Vi plockar på här, vi plockar på där. Eller vara snabb. Eller vara smidig. Eller vara smärt som en undersåte. Blaftsk. Okej. Okay. Fokus. Hon sitter där högst upp och har en liten dans. Hon tycker det här är superroligt. Okej, okay. Medan undersåtarna sliter manken av sig så står hon och dansar högst upp. Men det är kanske så det är när man är drottning. Då har man lov att göra det, jag vet inte. Okej, nu får vi se en liten dans till. Perfekt, level 12. Tumme upp på den. Det känns som att vi är rika i och med att vi har plockat så många av de här rubinerna eller diamanter. Jag vet inte riktigt vad det är, de här lila sakerna. Men vi kan ju inte göra någonting med dem. Så vi sparar dem än så länge så får vi se framöver om det kanske är någonting vi kan använda dem med. Det kanske är att man låser upp nya characters, jag vet inte. Så, här får vi swipa vänster höger. Vi kommer nå. Vi är lite snea där. Men hon glider in på röda mattan snyggt ändå och intar sin tron. Det man dock skulle vilja att banorna var lite annorlunda, för nu har jag börjat lärt mig banorna. De blir lite svårare, det ska jag säga. Men de är likande i hur de ser ut. Det skulle vara kul att få någon ny typ av layout på dem. Det kanske kommer framöver, jag vet inte. Vänta, det här var tufft. Det här kommer vi precis klara, hörni. Det där var sämst hittills. Vi har 80% på ny character. Jag tänker att målet är att vi ska låsa upp den. Och se. Vad kan det vara för character som gömmer sig härnäst? Vänta, är det här? Nej! De har varit elektrifierade. Stackars undersåtar. Men ni gör ett bra jobb, det ska ni veta. Ett mycket bra jobb. Så, vi lägger oss i mitten. Så vi har perfekt gång för att gå här. Så. Ingen el. Vi håller oss borta från den. Vi tar upp nya. Kan vi göra så här? Jag har fingret i vägen så jag ser inte. Jag klantar mig själv. Eller för mig själv ska jag säga. Nej, jag skulle kunna gå runt där ju. Nej, hade jag gjort det så hade vi varit queen. En liten miss. Vi låste upp den. Nice, då ska vi se. Nästa character. Hon var lite lik den första, måste jag säga. Vi tar och testar henne bara för att se om det är någon skillnad. Jag tror inte det. Hon står väl och dansar likt de andra uppe på våran toalettrulle, ser ut som att hon sitter på, men det är det inte. Så vi fortsätter här. Dock så måste jag säga att banorna har ju blivit avsevärt mycket svårare nu. Ja, men du, gånger 6. Perfekt. Hörrni, tusen tack för att ni har tittat. Vill ni se en fortsättning, glöm inte att kommentera här nere. Tryck en tumme upp så jag vet att ni gillar de här typerna av videos. Har ni inte prenumererat, gör det. Så syns vi i nästa video. Hej då!